Hej och välkomna till det här webbinariet om Kulturrådets krisstöd för särskilda behov i kulturlivet. Vi som ska prata idag är först jag, Bongi McDermott, som är enhetschef på Kulturrådet. Sen kommer vår chefsjurist, Greta von Rosen-Stövind, att berätta lite grann om regelverken för stödet, vem kan söka, för vad kan man söka och så vidare. Och sen kommer Emil Hammar, som är utredare och har jobbat med blanketterna, att visa hur ni går igenom och fyller i blanketten. Efter det så bjuder vi in till frågor. Och de ställer ni genom att fylla i chatten. Ni ställer frågorna i chatten. Vi kommer öppna upp chatten precis innan frågestunden börjar. Och det är för att vi hoppas att ni kommer få en del svar under vår presentation. Och så fångar vi sen då upp de frågor som ni fortfarande har kvar. Det kan vara så att vi får många frågor. Och då kommer vi behöva sålla lite bland frågorna för att också få en bredd. Och är det några frågor som är så pass detaljerade och går in kanske på uträkningar av budget och så vidare, då kan det vara så att vi inte tar med dem, utan då får ni höra av er till supporten sen efter det här webbinariet istället. Innan vi börjar berätta om det här krisstödet så vill jag också säga att vi förstår att kultursektorn är i en väldigt svår situation just nu med anledning av den kris som pågår. Vi har haft möten med branschorganisationer och de vittnar om inställda evenemang, risk för nedläggningar, risk för uppsägningar och då med det också långsiktigt kompetenstapp inom kultursektorn. Vi har också lyssnat på de inspel som kultursektorn och branschorganisationerna har gett på vårens krisstöd. Det har också Kulturdepartementet och regeringen gjort. Och nu har vi gjort allt vi kan för att det här nya krisstödet som vi har nu och som vi ska berätta om idag också ska omfatta fler slags aktörer som är viktiga för kulturlivet och för kultursektorns infrastruktur än vad vårens stöd gjorde. Vi ser väldigt positivt på att vi har två olika krisstöd nu. Och det ena krisstödet som är likt det som var i våras. Det handlar om intäktsbortfall för inställda eller uppskjutna evenemang. Och där har vi sista ansökningsdatum idag, imorgon och på torsdag beroende på konstområde. Det som vi ska prata om idag är ett helt nytt krisstöd. Och det handlar om särskilda behov inom kulturlivet. Det kompletterar det andra stödet. Och det har ett friare regelverk och det betyder att det ska också kunna omfatta aktörer som på olika sätt inte kunde söka eller föll utanför de tidigare krisstöd som har varit. Bland annat så kan tekniker som har sin huvudsakliga inkomst från kultursektorn söka det här stödet och aktörer eller arrangörer som haft inställda evenemang eller turnéer i utlandet utanför Sverige ska också kunna söka det här stödet. Dagens webbinarium kommer filmas och sen lägger vi upp det också på vår webbsida i en textad version i efterhand. Med det så vill jag lämna över till Greta. Greta von Rosen-Stövind heter jag och jag är chefsjurist på Kulturrådet. Och jag har varit med och uttolkat det regelverk som regeringskansliet har beslutat ska gälla för det här stödet. De gav oss uppdrag i vårt regleringsbrev och utifrån de uppdragen så knöt de ihop dem med en förordning som vi har haft sedan tidigare vars enda mål är kulturell verksamhet. Och det betyder ju att det här bidraget är skillnad från det tidigare till inställda kulturevenemang och uppskjutna kulturevenemang har betydligt större möjligheter att stötta fler olika typer av aktörer i och med att det är en väldigt allmän förordning som styr det här bidraget. Syftet är att det här stödet ska lindra den akuta ekonomiska krisen som har drabbat kultursektorn och att stödet ska stimulera till återhämtning och säkra en bredd av kulturuttryck i hela landet. Och det betyder ju att det här ska säkra att ni överlever till 2021, rakt upp och ner.
nytt för det här stödet, precis som Bongi sa, alltså det är många fler som kan söka. Det är både de som är väsentliga för kulturområdet och har sin huvudsakliga inkomst. Och det kan ju vara en svår sak att tolka. Vi har förstått att genom att vi har skrivit så här allmänt så är det svårt, man ser inte sig själv utpekad. Men det betyder ju tekniker, maskörer, kostymörer, underleverantörer av tjänster och varor kan alltså söka det här stödet så länge man uppfyller kraven i övrigt. Jag kommer till det. Och såklart så kan kulturaktörer av alla sorter som har en professionell verksamhet söka det här stödet. Och det innefattar även de här aktörerna som har drabbats av den inställda internationella verksamheten. Och det har ju jättestor betydelse för er inom musik, dans, scenkonst som verkligen är beroende av dem, att ni är internationella. Även bildkonst, alla kulturområden är väldigt internationella. Så, då kan vi gå vidare till nästa bild. Dessutom så är det ju så här att för att inte våra system ska bli överbelastade så är alltså det här krisstödet till särskilda behov i kultursektorn. Ansökningsdatumen är uppdelade på 3 utifrån konstområde. Och det gör alltså att ifall man har sin huvudsakliga verksamhet, det är klart att man kan ha en överskridande verksamhet som omfattar flera konstområden. Men om er huvudsakliga verksamhet är inom eller riktar sig mot bildkonstmuseer, litteratur med mera, så öppnade det nu den 22 oktober, men sista dag är 3 november vid midnatt, men gärna innan, och starta konton med en gång och verkligen gå in och kolla så att ni hinner också få hjälp via vår support. Om ni då har er huvudsakliga verksamhet inom eller riktar sig mot scenkonstområdet, då är alltså samma sak, det stänger 4 november för er. Och huvudsakligen då inom musik eller mot musik stänger det 5 november. Och det är också uppdelat på vår hemsida. Så att när ni går in och klickar där så kan det se ut som att just nu ser det ut som att det är 6 krisstödsbidrag. Men egentligen är det 2, utan det är uppdelat utifrån de här områdena. Så läs noga. Yes, då ska vi se. I och med att det är ett väldigt brett bidrag som omfattar många aktörer, så är det ju så att Kulturrådet kommer att behöva göra vissa prioriteringar när vi bedömer de här ansökningarna. Enligt förordningen så ska vi se till att statsbidraget främjar ett kulturutbud av hög kvalitet som bidrar till att uppfylla de nationella kulturpolitiska målen. Och enligt regleringsbrevet och de uppdrag vi har fått direkt från regeringskansliet så ska vi då lindra den akuta ekonomiska krisen genom att stimulera till återhämtning och att säkra en bredd av kulturuttryck i hela landet. Och det betyder att vi kommer göra bedömningar. Alltså era ansökningar ska vara precis som det står i blanketten. Men vi kommer att titta att det ska vara en bredd av kulturuttryck i hela landet som får stöd. Det kommer vara en del av vår bedömning. Men i regleringsbrevet så står det uttryckligen att vi ska prioritera de aktörer eller vissa aktörer som då inte har kunnat ta stöd, inte har kunnat erhålla något stöd till kulturen ännu. Som då de här väsentliga aktörerna och internationella inställda verksamheter. Ja. Den här bedömningen kommer att ske mot bakgrund av tillgängliga medel. Och de här prioriteringsprinciperna kommer att tillämpas ifall det är så att det blir en översökning på bidraget. Alltså att det är fler eller högre belopp som söks än vad vi har att fördela. Och Kulturrådet kan också komma att fatta beslut om ytterligare prioriteringsprinciper. Jag vill också passa på att nämna här att i och med att vi har begränsade medel så är det ju väldigt viktigt att alla tar del av de stöd som finns riktade mot till exempel företag och som också är på väg nu mot enskilda näringsidkare. Omsättningsstödet som kommer fördelas av Bolagsverket med hjälp av länsstyrelserna. Så det är jätteviktigt att ni gör det, därför att när vi tittar på det ekonomiska behovet så tittar vi också på vilka andra stöd man skulle kunna ha sökt. Men det här står väldigt uttryckligen i både vår FAQ men också på våra webbtexter. Och det här är ju för att det är väldigt viktigt att ni som inte kan få något annat bidrag överhuvudtaget får det. Det är ett litet pussel och vi är medvetna om det. Så vi kommer att vara ändå generösa, såklart, med tanke på situationen. Ska vi se. Då kan vi gå vidare till, ja precis, vem kan då söka?
när jag säger att ifall man uppfyller kraven i övrigt, så kravet är ju att man ska vara en juridisk person eller en enskild näringsidkare. Och en juridisk person, det är en organisation som till exempel aktiebolag, stiftelse, förening, handelsbolag. Man har ett organisationsnummer, F-skattsedel. Och enskild näringsidkare benämns ju ofta som att man har en enskild firma till exempel. Gemensamt är att man ska bedriva en verksamhet av professionell art, antingen en kulturverksamhet av professionell art eller att man bedriver en verksamhet som är väsentlig för kulturområdet och där man har sina huvudsakliga intäkter från kulturevenemanget. Vi har också specificerat att ifall man bedriver främjande verksamhet inom kulturområdet, man har en professionell verksamhet som gör det, men som inte nödvändigtvis ansvarar för konstnärliga innehållet, då kan man också söka ett bidrag inom ramen för det här krisstödet just på grund av att man kan stötta kulturområdet i sin helhet att återhämta sig. Vidare så står det så här, det enligt förordningen att aktörer som bedriver amatörkulturell verksamhet eller nationella minoriteters kulturverksamhet av nationell kulturpolitisk betydelse kan söka. Och aktörer som bedriver en amatörkulturell verksamhet, då syftar vi till dem som anställer eller jobbar med professionella kulturaktörer i sin verksamhet. Man kanske är lokalhållande verksamhet eller så. Och nationella minoriteters kulturverksamhet, då pratar vi om Sveriges 5 nationella minoriteter och deras kulturverksamhet som går ut på att man vill utveckla eller kunna ha möjlighet att behålla sin egen unika kultur. Det finns ett krav i förordningen att man ska ha en annan finansiering. I vanliga fall handlar det här om att det ska vara förankrade projekt eller verksamheter, men nu så har vi behov av att det är väldigt många som ska få, och därför så egna intäkter eller egna tidigare intäkter ska jag säga, så det kan ju vara kapital som man har från tidigare innan coronan hände eller så. Det anser vi vara egen annan finansiering. Men såklart har man kommunala, regionala och statliga stöd eller stöd från den privata sektorn, så ska man ju ange det när man söker. Vad kan jag då söka för? Det här bidraget skiljer sig väldigt mycket från alla de andra bidragen som finns där ute som riktar sig till näringslivet. Eller till och med för det stödet som vi hade, det första stödet som vi hade till intäktsbortfall med anledning av inställda eller uppskjutna kulturevenemang. Det här är mer ett sånt bidrag som vi brukar fördela på Kulturrådet. Och anledningen till att det står verksamhetsbidrag, projektbidrag, är för att det står i den här allmänna förordningen till kulturverksamhet att vi ska fördela verksamhetsbidrag eller projektbidrag. Ett verksamhetsbidrag är ju ett väldigt användbart bidrag för att kunna se till att den egna verksamheten återhämtar sig. Därför att man kan då söka, man lägger in i blanketten sin budget, alla kostnader som din organisation har. Det är allt ni behöver för att kunna överleva och återhämta er och för att ni ska kunna bedriva er verksamhet framåt. Och vi har ett antal exempel här vad det skulle kunna vara. Många har ju skrivit till oss och pratar om att man inte kan betala hyran eller löner eller, och att man inte har möjlighet att göra investeringar framåt heller i digitala lösningar för att kunna tillgängliggöra sin kulturverksamhet. Och det är precis sådana saker som ni kan söka när ni söker ett verksamhetsbidrag inom det här krisstödet. Tillfälligt har vi ju skrivit ut därför att det gäller ju alltså verksamhetsåret 2020. Hela verksamhetsåret 2020, så att liksom det som har hänt under året, det är ju det ni nu ska kunna få bidrag för att täcka upp. Men det är inte så att man, 2021 så får man ju söka igen. Och när det står förstärkt verksamhetsbidrag så är det ju riktat mot de aktörer som redan har ett verksamhetsbidrag från oss för i år och som då behöver mer helt enkelt för att kunna återhämta sig. Ja, vidare så kan man inom ramen för det här krisstödet då söka projektbidrag för främjande insatser. Och det skiljer sig ju, för där måste man ju, det är ju samma blankett, men man lämnar ju tomt ifall man inte söker för det här. Emil kommer gå igenom det här med sen. Men ett projektbidrag till främjande insatser är ju för att vi vet ju att det finns väldigt många aktörer inom kulturområdet som verkligen kan göra skillnad och som har verksamhet som är jätteviktig för till exempel frilansande dansare eller cirkusartister eller konstnärer.
Så har ni ett projekt som ni kan påbörja nu redan under 2020 och som ni då slutför innan det är dags att redovisa det här bidraget, sök projektbidraget till främjande insatser. Exempel kan vara smittsäker daglig träning för dansare och cirkusartister. Det har ju varit väldigt svårt med restriktionerna att kunna få göra den här dagliga träningen som ju är enormt viktig för yrket. Man kan också kanske behöva sänka medlemsavgifter om man är en medlemsorganisation på grund av att medlemmarna helt enkelt inte har råd annars. Men också att man stöttar upp med det internationella nätverkandet. Vi kan inte resa. Vi kan inte ha föreställningar utomlands, men vi vill ändå inte att allt ska bli förlorat som har tagit så himla lång tid att bygga upp. Eller ta fram försäljningsplattformar. Det kan vara många olika saker i det här projektbidraget. Vidare så står det i vårt regleringsbrev att vi ska verkligen satsa på att se till att det sker insatser för att smittsäkra kulturevenemang ska kunna genomföras nu redan under 2020. Och vi förstår ju att det här kommer ju väldigt sent, så därför har vi väl sagt att man får ju söka det här projektbidraget lite för hela hösten eller till och med kanske, ja. Så de insatser ni har gjort som ni behöver ha bidrag till att kunna betala för, det är det här man söker det. Man kan ju såklart, alltså projektbidrag och smittsäkerhetsevenemang, man ska ha påbörjat det nu hösten 2020. Så det är okej att använda den en bit in på 2021 också. Men som sagt, det kommer ju komma andra stöd 2021. Så satsa på återhämtning och att kunna genomföra verksamhet nu, så fort som möjligt. Yes, det var det. Vi ses sen när det är frågor igen. Och nu ska Emil då gå igenom den här blanketten som ju alltid kan vara en utmaning att fylla i. Men nu får ni stöd i det. Ja, hej. Emil Hammar heter jag. Jag jobbar som utredare på Kulturrådet. Bland annat då med blankettkonstruktion. Och jag ska nu visa er hur den här blanketten ser ut och hur ni ska tänka när ni fyller i den. Blanketten har ett antal olika delar, egentligen två delar. Där den första är uppgifter om sökande organisation och vad ni vill söka om mer på en övergripande nivå. Och sen så går ni in på fyller i om ni söker verksamhetsbidrag och eller projektbidrag. De obligatoriska bilagorna för stödet framgår också i blanketten, i slutet av blanketten. Ni behöver även styrka en del saker när ni fyller i blanketten. Ni kryssar då i fält för det. Och det är att ni bekräftar på heder och samvete att uppgifterna stämmer, att de alltså är korrekta. Att ni ger oss ett sanningsenligt material som Kulturrådet kan göra sin bedömning på. Ni ska även intyga att ni har tagit del av information om obligatoriska bilagor och även då följaktligen bifogat de bilagorna. Jag ska också tillägga att Kulturrådet har rätt och kan begära in ytterligare handlingar som styrker de uppgifter som ni anger i ansökan. Men då till i början av blanketten på sida 3 så ska ni ange vad ansökan avser. Och då är det de här tre olika typerna av bidrag som Greta gick igenom, alltså verksamhetsbidraget, projektbidrag till främjande insatser eller projektbidrag till smittsäkra kulturevenemang. Och det går alltså att söka för alla tre och då gör ni det i samma ansökan. Då kryssar ni alla de här tre kryssrutorna. Om ni bara söker för ett av dem så kryssar ni en kryssruta. Så det är så det fungerar. Och beroende på hur ni svarar på den här frågan så får ni olika frågor i blanketten. Så då tänds och släcks olika frågedelar i blanketten utifrån om ni väljer en av de här tre eller alla tre eller två av dem. Och det är det jag pratade om precis här, är att det finns alltså tre sektioner i blanketten sedan mellan sida 5 och 10. Där det då är uppdelat på verksamhetsbidraget och de två projektbidragen. Nu ska jag visa då hur de här sektionerna ser ut.
Först så kommer en fråga om vilket behov av bidraget ni har när ni ska beskriva för verksamhetsbidraget, så beskriver ni hur ni planerar att använda bidraget för den egna organisationens återhämtning och anpassning. Ni får en liknande fråga för respektive projektbidrag där ni ombeds att beskriva vilken typ av projekt ni vill genomföra med de sökta medlen. För projektbidragen så efterfrågas även start- och slutdatum som ni ser på den här bilden, och det är utifrån det som Greta precis nämnde, att projektet ska påbörjats under 2020. Så det intygar ni här då genom att visa då vilken tid som det pågår, men det kan ju ha påbörjats tidigare under hösten också. Men det viktiga är att startdatumet kan inte vara efter årsskiftet, utan det måste vara nu under 2020. För varje av de här tre sektionerna så ska ni även ange huvudsaklig geografisk placering för verksamheten eller projektet. Och ska ni notera att det är just huvudsaklig, och alternativen är då att det är lokalt, regionalt eller nationellt eller internationell verksamhet. Om det är lokalt eller regionalt ska ni ange vilka kommuner eller län, som regioner heter det nu för tiden, som ni har er verksamhet i, och samma sak gäller på den internationella verksamheten, att ni anger vilka länder som är aktuella. Sedan då, det finns då alltså maximalt tre olika budgetar beroende på hur många av de här delbidragen ni söker. Men de ser ut på samma sätt, alla tre. Och det börjar då med frågor om kostnader. Här anger ni då vilka kostnader ni har på totalen, på vilka kostnader ni har. För om det är ett verksamhetsbidrag så anger ni då för 2020. Hur det har sett ut. Ni kan specificera, eller om ni krävs att ni ska specificera era poster här. Det finns ett par övrigt fält om ni har kostnader som ni inte tycker matchar de här förifyllda kategorierna. På samma sätt fyller ni er finansiering. Och där då i det här, med den här lilla fetade rutan, det är där ni fyller i det belopp ni söker från Kulturrådet, som ju då blir den summa ni anser er behöva för att fylla upp och täcka de kostnader ni angav tidigare i blanketten. För övriga sökta bidrag, ni ser att det finns rullistor på de övriga bidragen från Kulturrådet och även övriga statliga stöd, regionala och kommunala. Där kan ni då välja om ni har sökt, om ni planerar att söka eller redan har beviljats de här ytterligare stöden. Det är för att Kulturrådet ska kunna se hur ni ligger till där med finansieringen. Och det totala stödet summeras automatiskt på sista sidan i blanketten. Jag kommer till det. Det handlar alltså om ni söker till exempel både verksamhetsbidrag och projektbidrag för smittsäkra evenemang, så läggs det ihop så ni får en totalsumma. Och den ser ni här då på sida 11 i blanketten, så kommer den synas i det här gråade fältet. Det är inget ni behöver räkna ihop själva, utan det summeras från tidigare sidor i blanketten. Och sen så är det de obligatoriska bilagorna som krävs för bidraget, och de syftar till att ge Kulturrådet en bild av er verksamhets tidigare år. Så det är 2019 som är fokus på det, och det är då årsredovisning, årsbokslut för 2019 eller senast fastställda årsbokslut om ni till exempel har brutet räkenskapsår. Det är en förteckning av firmatecknare, och det är en verksamhetsberättelse eller liknande dokumentation som beskriver verksamheten för 2019. Att det står liknande dokumentation är om det är en, det är inte alla verksamhetsformer som tar fram en verksamhetsberättelse. Så om ni inte har gjort det så,
så kan ni skicka in annat material som beskriver er tidigare verksamhet helt enkelt. Det är väldigt viktigt att ni skickar in de obligatoriska bilagorna. De krävs för att ansökan ska kunna behandlas av Kulturrådet. Om ni har problem att bifoga bilagor i blanketten så prova först att byta webbläsare. Det kan vara om du har en äldre typ av webbläsare så kan det bli problem. Man kan prova till exempel Chrome. Annars är det också möjligt att mejla in bilagorna i ett vanligt mejl till Kulturrådet, då till vår registratur som har adressen kulturradet@kulturradet.se. Ni kan även få hjälp av vår support såklart om ni har problem med detta. Men se till att bilagorna kommer in helt enkelt. Och då var jag klar med blanketten, så går vi över till en frågestund. Ja, tack. Och då har vi fått in några frågor här. En som handlar om enskilda firmor som enskild firma. Kan man söka då krisstöd för särskilda behov för att all ens internationella verksamhet från egentligen mars fram till nu har ställts in? Och är det i så fall projektbidrag eller verksamhetsbidrag man ska söka? Vill någon av er svara på det? Greta kanske kan svara. Jag skulle säga sök verksamhetsbidraget. Det är ju varken ett främjande projekt eller ett genomfört smittsäkert evenemang. Så jag tror att verksamhetsbidrag är det som är mest förmånligt. Det är kanske lite fel att säga, men det stämmer att säga så. Och det du sa förut var ju att har man inte verksamhetsbidrag eller har haft det från Kulturrådet, då är det ju ett tillfälligt verksamhetsbidrag man kan söka. Ja. Men egentligen för hela 2020. Mm. Och det är väl viktigt att säga också att som enskild firma kan man söka för en verksamhet, en inställd kulturverksamhet till exempel. Men inte om det är en enskild firma som söker för det enskilda konstnärskapet. Alltså att man till exempel är en egen musiker som bara söker för sin egen del i en musikturné. Till exempel, då skulle man ha sökt hos konstnärsnämnden. Ja, det är ju lite komplicerat i och med att det här krisstödet är ett pussel. Vi får absolut inte ge dubbel ersättning enligt EU. Det finns ett beslut på det. Sverige får betala vita om vi gör det. Och det gör ju att när ni ska söka era bidrag så får ni absolut inte söka för samma sak som ni redan har sökt någon annanstans. Och dessutom så är det ju så att i och med att kulturområdet har begränsat med medel så är det väldigt viktigt att ni söker i första hand näringslivspengar när ni kan det. Vi har länkar till alla bidrag man kan söka. Så. Mm. Sen finns det en annan fråga här som handlar om att några som brukar normalt sett brukar spela sin föreställning under vintern, nu är det inställt under 2021, vintern 2021, och istället håller den här organisationen på ställer om för att spela utomhus under sommaren 2021. Nu under hösten så jobbar de med att skapa föreställningen och marknadsföraren säljer den mot en publik och undrar kan de söka det här krisstödet? Alltså man kan ju söka verksamhetsbidrag för 2020 och ifall man då har kostnader som man inte har fått täckning för på grund av inställd verksamhet under 2020. Då kan man ju söka verksamhetsbidraget. Men frågan är ifall allt det här gäller 2021, då får man nästan söka nästa års bidrag istället. Så vi ännu inte vet hur de kommer att se ut. Men förmodligen så har ni ju redan ett behov nu av verksamhetsbidrag skulle jag. Jag funderar om det inte också skulle kunna vara projektbidrag för smittsäkra evenemang eftersom jag tolkar det ändå som att ni har brukat spela inomhus under vintern och det kommer inte fungera smittsäkert den här vintern 2021. Så nu planerar ni för att ställa om för att kunna göra en smittsäkrare föreställning under sommaren utomhus. Och då tänker jag att då kan ni söka så länge det här projektet påbörjas nu under hösten 2020. Och egentligen kan ni nu söka för hela det här projektet så länge det påbörjas nu under hösten. Men sen som Greta säger så tror vi att det kommer komma ytterligare krisstöd. Vi vet fortfarande inte exakt hur de kommer se ut. Men
Det kommer ju troligtvis finnas då pengar som kan söka fortsatt sen under 2021 också. Absolut, men projektbidraget för att smittsäkra kulturevenemang kan bara sökas för insatser som är direkt kopplade till att smittsäkra insatser. Så kanske mer kostnader för att vara utomhus, men inte för att skapa föreställningen. Det skulle jag nog titta på verksamhetsbidraget och vad er verksamhet behöver för att klara er till 2021. Alltså, Vad bra att du tydliggjorde det också. Det är inte helt lätt, helt enkelt att navigera, men då tänker jag, då kryssar ni i båda de rutorna i så fall, både verksamhetsbidrag och projektbidrag för smittsäkra evenemang, verksamhetsbidrag för 2020 och projektbidrag för de specifika kostnader som just handlar om att ställa om så att det här kan bli smittsäkert. Och det var ju det som ni skrev här i frågan också, är det för mer kostnader då redan under det här året? Ja, skulle jag säga, det kan ni göra, ni kan söka för de här mer kostnaderna. Sen har vi en fråga som är om företag som jobbar med infrastruktur, det vill säga tält, toaletter eller annat som behövs för att göra konserter eller festivaler. Kan de söka det här bidraget? Ja, det kan de ju absolut. Det är ju så att när det kommer till aktörer som är väsentliga för kulturområdet och som har sina huvudsakliga intäkter från kulturevenemang, så ska ju de speciellt prioriteras. Ja, Kulturrådet, det står i vårt regleringsbrev, det är alltså ett uppdrag från regeringskansliet. Däremot så är det så att ifall vi inte har tillräckligt med medel, då kommer det ju ske en prioritering. Och då kommer vi att liksom prioritera de som utifrån de andra principerna, till exempel att man säkrar en bredd av kulturuttryck i hela landet eller att man är särskilt viktig för kulturens infrastruktur. Men absolut, det här är något man kan söka för. Och då är det förutsatt, det sa du kanske, att man har sin huvudsakliga intäkt från kultur. Ja, precis. Och att man har professionell verksamhet. Men det lät ju som att det har man ju verkligen när man har så mycket. Här kommer en annan fråga som säger, jag har fortfarande inte fått klarhet i vilket krisstöd man ska söka om man är bokare. Så det här är en person som bokar artister till restauranger, pubbar, festivaler med mera och får provision på det. Ibland bara från artisten, ibland från anlitaren, den här restaurangen eller pubben kanske, och ibland från båda delarna. Passar den här personen in i de här krisstöden? Ja, han är ju också, eller så som det låter, så kanske det är fråga om en enskild firma. Och att den här aktören då har sin huvudsakliga inkomst eller intäkt då, från kulturområdet. Och då kan man ju söka verksamhetsbidraget. Jag vill bara återigen nämna att det är viktigt att man inte söker från oss det man kan söka från till exempel Bolagsverket, tror jag. Det här omsättningsstödet, det ska presenteras imorgon eller övermorgon, tror jag. Så läs på båda sidor, men absolut, man omfattas av vårt stöd och är en till och med prioriterad aktör. Och här är en annan fråga jag läser. Jag har en enskild firma och frilansar som kostymör på heltid. Sedan corona har jag inte kunnat göra det och fick lägga mitt bolag vilande för att kunna ansöka om A-kassa. Jag fick beviljat A-kassa och har samtidigt varit timanställd på en restaurang. Kan jag söka det här bidraget? Ja, det här handlar inte om våra regler för bidraget, utan det handlar om reglerna för vilande. Att man har förklarat eller att man har fått sitt företag vilande. Det är nämligen så att visserligen så, vad jag har läst, så har man lättat upp på kraven för huruvida man kan ha sitt företag vilande eller inte. Men om ni börjar söka stöd och får stödet är ju för att ni ska kunna ha en verksamhet, så då kommer ju inte företaget att vara vilande längre ifall ni gör det här. Och det blir ju en avvägning för er och er egen verksamhet om ni tycker att det här är det bästa sättet att gå framåt eller om ni hellre vill fortsätta med A-kassan. Och vi har inga synpunkter på det. Ni får söka hos oss. Men det får ju såklart konsekvenser för er organisation. Och jag skulle prata med Skatteverket ifall jag var osäker på reglerna runt att ha sitt företag vilande eller inte. Så inte A-kassa samtidigt som det här stödet? Nej, förmodligen får man ju inte det. Alltså vi har ju inga synpunkter på det. Eller jo, det har vi för sig. Det kan ses som ett bidrag från en annan myndighet, vilket gör att man inte blir prioriterad. Men ändå. Ja, en annan fråga är projektbidrag för smittsäkra evenemang. Gäller det för evenemang utförda bakåt över hela krisen?
som organisationerna var tvungna att ställa om? Eller bara framåt? Vi säger att det ska påbörjas under 2020 och det gör ju att det är klart man kan söka för aktiviteter som skedde redan i mars. Sen så har vi har väl skrivit ut att det är främst för hösten 2020 för att alltså intäktsbortfallsbidraget och mer kostnader vid flyttat bidrag fanns ju från mars och liksom, som skulle hjälpa till med just kulturevenemang som har ställts in eller flyttats. Men man får söka. Och jag tänker att det här kan ju vara för att om det är ett kulturevenemang som faktiskt inte har ställts in utan jobbats om, då har man ju inte kunnat söka de här intäktsbortfallsstöden eller för stöd för inställda eller uppskjutna evenemang. Och det vet vi ju att det finns aktörer som har genomfört till exempel föreställningar med en mycket, mycket mindre publik för att kunna göra den smittsäker. Så det tänker jag att det ändå bör omfattas. Ja, vi har ju skrivit huvudsakligen hösten 2020 för det här projektbidraget och det betyder ju att man kan ju söka för ännu längre tillbaka. Men det är inte säkert att det blir prioriterat, men vi tycker ju att ni ska beskriva era behov i ansökan så tydligt som det bara går. Det är jätteviktigt. Och då är frågan, jag måste ändå ställa frågan, är det då mer strategiskt att söka tillfälligt verksamhetsbidrag för hela året 2020 ifall vi då inte har en sån formulering att det är framförallt hösten 2020 som gäller? Jag skulle absolut söka verksamhetsbidrag i första hand ifall jag har den typen av behov. Mm. Här är en annan fråga som är, ska online-eventen som vi kan kalla projekt online-event läggas under främjande insatser eller smittsäkra insatser? Ja, det var en jättespännande fråga och det är svårt att svara på utan att ha sett vad de här online-eventen är för någonting. Ifall det är evenemang som ändå skulle ha genomförts fast fysiskt och nu blev de online för att man var tvungna att smittsäkra det. Då skulle jag väl säga smittsäkra insatser, kostnader, mer kostnader för det. Men om det här är något som inte skulle ha genomförts alls, om det inte hade varit på grund av coronan. Så att det här är något som man genomför liksom för att rädda kulturområdet på grund av coronan. Då skulle jag säga att det är främjande. Men ni har ju möjlighet att motivera själva i blanketten hur ni tänker. Så att bara för att ni råkar trycka fel så betyder det inte att ni inte kommer få... Alltså, vi kommer läsa det här. Vi kommer läsa era ansökningar med välvilliga ögon. Mm. Och jag tänker att generellt sett så har ju Kulturrådet också faktiskt möjlighet att förflytta. Mm. Man tycker det här passar nog bättre som ett smittsäkert evenemang eller som ett projektbidrag. Här är en fråga jag läser. Min organisation har mestadels offentliga stöd och har därmed inte gått back under året och verkar därför inte omfattas av detta stödet. Samtidigt villkoras hela vår verksamhet genom att framtiden är så osäker. Är det meningen att man ska ta höjd för ökade coronakostnader i den vanliga ansökan om verksamhetsstöd istället? Eller hur tänker Kulturdepartementet att kulturbranschen ska kunna fortsätta våra verksamheter även 2021? Ja, i presskonferensen där kulturministern presenterade det här stödet så aviserade hon också att det skulle komma 1 miljard extra till kulturen för 2021. Och det tolkas som att man tänker att även att man ska få mer i och med att man har mer kostnader även 2021. Att krisen kommer inte vara över. Så att det är väl så. Jag tolkar väl ungefär på samma sätt som den här frågeställaren. Ja, och det jag tänker på då är att om det inte finns behov av ökat verksamhetsbidrag idag. Jag tänker att det här kanske är en aktör då som har verksamhetsbidrag från Kulturrådet redan idag. Som skulle kunna söka utökat verksamhetsbidrag inom det här krisstödet. Men kanske inte tänker att det behövs egentligen inte för 2020. Men däremot ser att det kommer behövas under 2021. Och då tänker jag, utan att veta hur förutsättningarna för eventuellt nya krisstöd kommer se ut. Att det kanske kommer vara möjligt att även söka för utökat verksamhetsbidrag även 2021. Men att det då blir som en särskild ansökan. För det är ju ingenting som vi har gått ut. Vi har ju en del verksamhetsbidrag som
De flesta, alla egentligen, söker man ju innan 2021 och sen så får man beslut sen. Och vissa har ju redan fått beslut tidigare under året för nästa års verksamhetsbidrag. Då tänker jag att då blir det en kompletterande ansökan. Det blir inte så att man söker det inom ordinarie ansökan om verksamhetsbidrag för 2021. Nej, det vet vi ju inte riktigt än. Där får man nog avvakta vidare instruktioner. Vi vet inte heller hur den här miljarden ska fördelas, vilka myndigheter eller... Precis. Och så är det är ju inte något beslut i någon budgetpropp heller. Nej. Men det är ju utlovat i alla fall, det är det, för att man ser behoven. Mm. Men jag tänker att i så fall avvakta, ifall det inte finns behov för i år, avvakta och se vad som kommer för 2021. Och i så fall söka det då. Här är en som skriver att vi har gjort flertalet digitala gig plus fysiska gig enligt rätt begränsningar som följaktligen gick back. Kan vi söka detta stöd för de här förlustaffärerna? Ja, och jag skulle säga att det här är ju precis det man kan göra ifall man då uppfyller kraven för det här stödet i övrigt avseende juridisk person och professionell kulturverksamhet eller väsentlig aktör, etc. Men man söker ju liksom, man söker ju för de kostnader man har för att man ska kunna överleva 2020. Precis, så man söker inte just för intäktsbortfallen, man söker för kostnaderna. Och det är ju för att vi vill att ni ska fortsätta genomföra, eller för att alla vill, både publik och det offentliga, alla vill ju att vi ska kunna fortsätta skapa och visa och kultur, helt enkelt. Ja, sen så undrar en person som heter Daniel här under finansiering, det kanske Emil kan svara på. I blanketten under finansiering, ska man ange intäkter från verksamheten eller bara stöd från till exempel regionen eller kommunen eller andra offentliga stöd? Det är alla intäkter från både från offentliga och intäkter som organisationen har från annat håll. Det finns ju ett specifikt fält för biljettintäkter till exempel. Även för sponsring eller, och så finns det ju då övrigt fält om man har någon annan typ av intäkt, försäljning eller så. Mm. Och som Greta skrev där också, att man kan ju kanske skriva då sin egen medfinansiering, vad man kallar den, eller vad man menar att det är. Kan vi förtydliga vad det kan vara? Ja, det är ju ändå, fram till mars så kunde man ju genomföra sin ordinarie verksamhet och då torde man ha viss intäkt, antingen stöd från andra myndigheter eller privata eller försäljning rakt upp och ner. Eller att man faktiskt har gjort, vad kan det vara, aktieägartillskott. Det finns ju många olika, beroende på vilken typ av organisation man är, medlemsavgifter. Men det behöver inte vara just nu utan det ska ju vara för hela året liksom. Ja, om det är just det här verksamhetsbidraget eller tillfälliga verksamhetsbidraget man söker i alla fall. Ja. Bra. Den här kanske Emil också kan svara. Under huvudsaklig geografisk placering, om man jobbar med hela världen som marknad, som manager, alltså ditt management, ska man då lista Sverige plus alla aktuella länder separat? Eller räcker Sverige plus resten av världen? Ja, om man inte kan specificera huvudsakliga länder så skulle väl det funka. Det är ett fritextfält så du kan skriva det som du finner lämpligast för att beskriva din organisation. Men det låter som att du ska välja just internationellt då. Det är den huvudkategorin som är det viktigaste. Bra, här är en annan person som skriver och nu läser jag så får vi se ifall det stämmer. Det står nämligen att detta krisstödet gäller bara för evenemang som ska ske eller har skett under hösten. Hur ska vi mindre kulturaktörer, ideella föreningar med flera kunna ta del av stödet? Vi kan inte riskera att genomföra evenemang under hösten som går back för att eventuellt få ett bidrag som kompenserar för detta beviljat först i december. Greta, vill du förtydliga här? Men det är ju inte riktigt rätt. I och med att det här inte handlar om evenemang utan det handlar ju om verksamhet. Och den kan man ju välja att genomföra på flera olika sätt. Men det finns ju ett korn av sanning och så jag förstår ju ändå frustrationen. Det här stödet kommer väldigt sent. Utbetalningen kommer att komma i slutet av året. Varför? Det är ju för sent på ett sätt. Men det är ändå aldrig för sent. Och vi kommer ju inte straffa någon för att man inte haft någon verksamhet under
hösten eller under corona, utan vi vill ju ändå att man ska få pengarna för att kunna återhämta sig och sätta igång igen också. Så kan man också tänka liksom. Man behöver inte vara rädd för att erkänna att nej, men jag satte alla på korttidspermittering och la ner våra projekt för jag visste inte vad jag skulle få några intäkter ifrån. Det är liksom ingenting man kommer straffas för, utan det ni ska visa på är vilken verksamhet har vi och kommer vi vilja ha igen och vad har vi kunnat genomföra nu trots allt. Så att det är verkligen inte, det gäller inte för evenemang, det gäller ett verksamhetsstöd liksom. Mm. Eller projekt. Får jag fråga då, skulle det kunna handla om planering till exempel, att man jobbar med planering på något sätt? Ja, alltså det kan vara admin, det kan vara planering, det måste inte ha, det är inte kopplat till evenemang, fast vi såklart gärna vill se att man vågar, men man kan inte ställa sådana krav i den här situationen riktigt, men liksom, det är ju för att återhämta sig nu. Vi har inte kunnat genomföra, eller vi genomförde allting med begränsad publik, eller det finns ju 1000 olika lösningar. Kulturrådet har ju varit väldigt kreativa i det här. Så vi vill bara se att ni återhämtar er så att ni finns kvar 2021 med det här stället. Emil har en fråga till dig. I budgeten där man skulle ange lokalkostnad och lönekostnad till exempel, är det för hela året eller är det per månad? I verksamhetsbidraget så är det för hela året då, skulle jag säga. Och för projektbidragen så blir det ju då kopplat till det specifika projektet som ni söker för. Så det beror ju på vad ni har haft för lokalkostnader just kopplade till att genomföra ett sådant projekt. Ja. Eller lönekostnader under den projektperioden för de som ingår i det här projektet helt enkelt. Här är en annan fråga. Vad händer om man inte har fasta utgifter, till exempel hyra? Många av våra utgifter samt inkomster är kopplade till spelningar och turnéer. Då undrar jag, lönekostnader kanske man kan ha ändå? Ja, precis. Förlåt, Emil, vill du ta det? Nej, du kan fortsätta. Jag bara höll med om det där. Det, man kan ju inte söka stöd för kostnader som man inte haft, eller då har man ju inte ett behov. Men det finns ju ändå alltid kostnader. Och det man också kan söka stöd för är ju faktiskt, vi har till och med skrivit i beställningar, alltså att man faktiskt sätter igång en verksamhet igen. Vi söker stöd därför att vi vill ha igång det här igen. Men i och med att det är ett verksamhetsstöd så måste man ju ändå, det måste vara någonting man gör eller vill göra. Så är det ju. Det är många frågor. Jag hoppar lite grann här för att också få in. Vilket bidrag söker teknikleverantörer av ljus, ljud och scenteknik? Krisstöd till särskilda behov i kulturlivet. Mm. Något som jag slagit sig i krisstöd 2. Men det är ju då uppdelat på 3, som sagt, på vår hemsida. Och jag tänker ifall man levererar ljus och ljud, då får ni titta på, är det scenkonst eller är det musik? Om, liksom, titta på någon av dem. Var är ni huvudsakligen? Förmodligen är ni båda, men ja. Men det är samma stöd. Råkar ni söka i fel kategori så blir ni inte avvisade utan vi flyttar er då. Så är det. Kan man söka som biljettförmedlare? Det är möjligt. Om man är en väsentlig aktör som har sin huvudsakliga intäkt från kulturevenemang. Mm. Då kan man söka. Så biljettförmedling av kulturevenemang specifikt i så fall. I så fall. Jag kan lägga till där att i blanketten så finns det ju en fråga där ni ska beskriva er organisation och dess verksamhet. Och då kan ni beskriva hur ni då uppfyller de här kriterierna som Greta har varit inne på flera gånger. Vilken typ av verksamhet ni är. Så där kan ni då tala för er sak då, så att säga. Okej, om man söker projektbidrag, ska man då redovisa projektets eller hela verksamhetens ekonomi? Projektet, tänker jag då. Eventkonstnärer och artister som har konstprojekt med företag avvisas för att få stöd, vilket hände i vår också. Eventkonstnärer och artister för företag. Kulturrådet anser att man inte är stor nog för att ha event bokade flera år i förväg och som enskild firma räknas man som en konstnär.
Men konstnärsnämnden tycker inte att man är konstnär nog eftersom man har kommersiella uppdrag. Ja, vi känner till den här problematiken och jag skulle säga att konstnärsnämnden nu har öppnat upp lite grann för det som det har redan stängt i stödet, men det är ju möjligt att, att man får bidrag där nu. Men när det gäller just stödet till intäktsbortfall och merkostnader på grund av inställda eller flyttade kulturevenemang, där var det ju ett kriterium var att det skulle vara att evenemanget måste vara öppet för allmänheten och företagsevenemang är inte det. Så det handlar inte om hur stor man var eller hur ens konstnärlig man var. Så. Så därför så kan man nu absolut söka. Det finns liksom ingen diskriminering här på vilket sätt man utövar sin konst eller kultur. Däremot så måste jag ändå säga att när det kommer till det här bidraget så ska vi göra vissa prioriteringar. Det ska vara kulturuttryck, alltså bredda kulturuttryck i hela landet. Men jag skulle absolut säga sök det här verksamhetsbidraget. Men kolla konstnärsnämnden, det är möjligt att man kunde ha sökt eller kan söka det som var just nu. Men kunde man inte det, då är man varmt välkommen till oss. Precis, så konstnärsnämndens ansökningsperiod för krisstipendier, det har ju stängt. Ja. Men det du säger egentligen är att skulle det här ha omfattats av det, då skulle du ha sökt där. Om du vet att det inte skulle ha omfattats av konstnärsnämndens krisstipendier, då kan du söka det här stödet. Här är en person som säger, jag har alltså förlorat mitt arvode som enskild firma då kund skulle stå för andra kostnader. Är mina arvoden lön eller arvoden eller person med F-skattesedel? Här är nog en blankettfråga, Emil. Ja, det vet du bäst om du har en F-skattesedel och det är så det har fakturerat så skulle jag fylla i där helt enkelt. Och här gäller ju, då utgår vi från att det här inte är en enskild firma som söker för sitt egna konstnärskap utan det är en enskild firma som söker för någonting annat. Det står också att man måste redovisa eventuellt mottaget stöd. Hur sker det om man bara använt det för att överleva och inte lagt pengar på en direkt satsning? Det spelar ju liksom ingen roll. Det här stödet är också ett verksamhetsbidrag som ni söker nu. Och om ni då har fått andra stöd som ni använt till er verksamhet så ska ju det redovisas så att vi inte ger eller bekostar. Så att ni inte blir överkompenserade skulle jag säga. Det handlar ju inte om att man inte. Det handlar ju om regelverket helt enkelt. Jag tror inte att de flesta blir överkompenserade. Jag tror faktiskt att ingenting räcker ganska långt. Men det är viktigt för oss att vi håller koll på det här. För det här ska vi kunna följa upp sen. Ja, så svaret är egentligen, det går inte att dubbelsöka för samma saker helt enkelt. Nej, och man måste redovisa de stöd man har fått till sin verksamhet när man söker verksamhetsbidrag eller till projektet när man söker projektbidrag. En annan fråga, om man som agentur kan söka för sina artisters inställda evenemang, är det här rätt stöd att söka? Eller skulle man då söka kanske krisstöd för inställda uppskjutna evenemang? Och kan man då i så fall söka enbart för offentliga arrangemang eller också för slutna företagsevenemang som har ställts in på konferenser? Ja, om man söker för en större verksamhet som konstnärligt verksam aktör, alltså ifall man då söker för de här artisternas räkning, då kan man ju söka det här inställda kulturevenemang, i alla fall för de som riktade sig till det offentliga. Så är det. Man kan ju också söka det här bidraget. Det är viktigt att ni inte söker dubbelt bara. Och när det gäller de här konferenserna till exempel, då tänker jag att då går det inte att söka det andra. Då kanske man får börja titta på det här stödet. Hej, kan enskilda näringsidkare som jobbar som arrangörer inom till exempel nattlivet få stöd för intäktsbortfall, alternativt verksamhetsbidrag inom det här krisstödet för särskilda behov inom kulturlivet? Om man jobbar heltid professionellt med det här. Vi har faktiskt med vilje inte definierat vad det betyder att vara professionellt verksam inom kulturområdet. Därför att vi ser ju att det kan komma, det finns aktörer där ute som vi inte riktigt har koll på. Jag tänker att det här kan vara en sån aktör som vanligtvis inte får stöd från oss. Så därför är det ju viktigt att det låter som att du kan söka professionellt verksam på heltid. Musik kanske, jag vet, det är någonting sånt. Det viktiga är då att man motiverar på vilket sätt som man är konstnärligt verksam i blanketten. Så
att vi verkligen kan se och förstå det i vår tolkning. Vi kommer ju inte ha tid att ta in kompletteringar eller i den här omgången. Vi har 5 veckor på oss att göra bedömningar och ansökningar. Så ju tydligare ni är i ansökan, desto bättre. Vad blir det för skillnad om man söker det här stödet själv som verksam artist vars uppdrag blivit inställda eller om mitt managementbolag eller mitt management ansöker åt mig? Jag är alltså en person som är artist. Det låter som att man ska söka konstnärsnämnden ifall man söker för sitt eget konstnärskap. Man kan ju tolka det som att det är en artist med scenshow, alltså en större verksamhet. Då kan man ju söka för verksamhetens del från oss. Ja. Är det bättre att söka själv eller att managementbolaget eller företaget söker? Ja, det är svårt att säga, Emil. Det känns som att det låter lite likadant. Faktiskt. Det spelar alltså ingen roll egentligen. Det viktiga är att enskilda konstnärer som söker för ett enskilt konstnärskap eller enskilda musiker för ett enskilt musikutövande skulle ha sökt hos konstnärsnämnden, men däremot är det en större show så kan antingen då musiken eller managementbolaget söka. Ja, tack Bongi, bra sammanfattning. Ja. Här är en fråga gällande webbtest, krav 10. Alltså punkt 10 i webbtestet, har din verksamhet annan finansiering än det krisstöd du vill söka från Kulturrådet? Det kan till exempel vara tidigare egna intäkter, där vi pratat om lite grann, kommunalt, regionalt eller statligt stöd eller stöd från den privata sektorn. Svarar man nej, då står det att man inte får söka stöd. Vad menar ni med det? Räknas man inte som en konstnär inom kultur eller som att man jobbar inom kultur om man jobbar med företag? Hur ska man annars betala räkningarna som kommer varje månad? Den här frågan har ju att göra med villkor för bidraget som Greta tog upp. Att man ska ha en annan finansiering än enbart det här bidraget som man söker från Kulturrådet. Men alltså intäkter från företag är ju egen annan finansiering. Precis. Så att jag vet inte om, alltså, du som skriver frågar om man inte räknas som konstnär om man jobbar med företag. Men det står ju just att det är bra. Alltså man kan söka det här stödet om man också har annan finansiering från till exempel företag. Så absolut att man räknas som att man jobbar med kultur om man jobbar med företag. Och det är bra om man har en sån medfinansiering och kan visa på det. Ja, så man måste ju ha medfinansiering enligt förordningen. Vi kommer liksom inte runt det. Det är lag. Men vi är väldigt generösa med vad vi ser som annan finansiering. Men jag skulle säga att inkomst från företag hade räknas som annan finansiering under vilka omständigheter som helst. Ja. Nu tar vi lite jättesnabba några sista frågor innan den här timmen är slut. Kan en agentur söka bidrag för bokningskommission för inställda spelningar? Ja, om man är en väsentlig aktör som har sin huvudsakliga intäkt från kulturevenemang. Precis, och då är det här krisstödet ni ska söka, inte krisstöd för inställda och evenemang. Nej, det andra krisstödet är betydligt mer begränsat och mycket hårdare styrt av en speciell förordning. Kan man söka för smittsäkra evenemang som genomförts under sommaren 2020 och innefattar det tillfälliga verksamhetsbidraget hela 2020? Jag tror vi har svarat på det, men det kan vara bra att se var en gång till. Verksamhetsbidraget omfattar hela 2020 och när det gäller insatser för ett smittsäkra kulturevenemang så har vi skrivit huvudsakligen hösten 2020, men det finns ju inget hinder för att söka för under hela coronatiden. Vi jobbar med försäljning under konserter. Kan vi söka för intäktsbortfallet vi har eller endast för att täcka våra kostnader? Vi har fått omställningsstöd och permitteringsstöd. Täcker detta bidrag alltså de kostnader som återstår efter dessa bidrag? Ja, alltså ifall man söker det här bidraget och söker verksamhetsbidrag så är det alltså kostnader som verksamheten de facto har. Inte intäktsbortfall. Det var det andra och det var bara riktat till arrangörer och konstnärligt verksamma aktörer som skulle ha medverkat. Precis, så ni som jobbar så här specifikt med försäljning, det är det här stödet ni kan söka. Jag tycker att ni verkar ha förstått hur stödet fungerar väl. Som ni formulerar frågan. Om jag har en enskild firma och jobbar som produktionsledare inom turnéproduktion antar jag att jag söker verksamhetsbidrag. Men hur ska man tolka vad man ska fylla i lön, person för F-skatt? Emil, vill du svara på den? Ja, det är löner som betalas ut antingen om din firma betalar ut
du tar ut egen lön där så ska ju den fyllas i där också. Det kan ju faktiskt vara viktigt att nämna, alltså enskild firma så tar man ju ofta inte lön utan man gör en utdelning. Men det är att betrakta som lön ifall du gör så till dig själv. Ja. Så det är viktigt att tänka på. Så ser ju vi alla på det här på enskild firma. Det funkar så liksom. Jag tror vi får ta det här som sista, förlåt nu plingar det här i min dator. Om vi som teater spelat föreställningar under hösten, redan nu under hösten som har varit, och därmed gjort stora förluster på grund av få platser i publiken, ska vi då söka det här stödet som verksamhetsbidrag eller som projektbidrag? Ni söker verksamhetsbidrag för de kostnader som er verksamhet har för att kunna återhämta sig och för att kunna fortsätta verka. Sedan så ifall ni har genomfört några specifika insatser för att smittsäkra. Det handlar alltså inte om intäktsbortfall därför att man begränsade publiken, utan det handlar ju om att man har satt upp plast, alltså ja, andra saker egentligen. Då kan ni söka projektbidraget också, eller så lägger ni ihop det här i ett och bara det här behöver vi helt enkelt för att göra det enkelt för er. Ja, jag tror tyvärr att vi får dra ett streck. Jag ska bara också avsluta med att säga att våran support finns. Men den är också väldigt högt belastad och det är ganska långa väntetider inom supporten. Så om ni har frågor, titta gärna först i vårt frågeforum som ni ser adressen på här i kundo.se/org/kulturrådet. Och läs jättegärna mer på kulturrådet.se och lite noggrant det som står där. Och så tycker jag att det som Greta och vi har försökt förmedla nu är också att sök gärna och tänk själva hur passar ni in i det här. Vi har försökt ge exempel men det är inte säkert att vi har fångat upp allting, utan tänk också själva vad är det som är era behov och förklara varför har ni behoven, varför är ni viktiga för kultursektorn. Det är jätteviktigt att kulturlivet överlever nu och det är därför också jätteviktigt att de här era ansökningar kommer in och att vi så snabbt som möjligt sen kan få ut pengar också. Och om ni tyckte att det här var bra så får ni ju jättegärna gå in sen och dela inspelningen av det här webbinariet med alla ni känner som skulle kunna verkligen behöva se och få hjälp i hur man ska tänka när man söker det här bidraget. Det vore toppen. Det är jättebra för oss också. Tack så mycket för idag.